Mami. Vad mysigt vardagsrummet blev, mamma. Mysigt då. Kan du ta den här godisen om du var, mamma? Jaha, hej. Tack, tack. Daniel, ska jag bjuda in dig? Mm. Jo, accepta! Vad sa du, Victor? Daniel, accepta! Jag har fönstret också, så det kan vara kallt där inne. Nej, glömt. Thank you.
Var ska jag vara? Ska jag vara middag? Okej. Vart är middag där ute? Jag kan inte göra någonting, men det är tre här på toppen. Tre på topp. Mm. Han tog mig. Vad ska jag göra? Turtle resurrecting soon. Chill, vad jag har double kill. Ska jag komma till upp eller? Jag kommer. Fan. Han kommer att överleva. Kolla här nu. Så ska vi dö utan att han är backa. Shit. Ja, jag dör. Fuck. Oh, va? Tufft game. Vi har ingen damage på. Okay.
turret has been destroyed. Vi kan inte spela så här, jag bara. Vi är två midis, vi behöver range alltså. Kan ni inte farma eller? Nej. Men släpp tornet då. Kolla, de omringar han också. Han kommer dö bara någon. Tittar du på tv eller spelar du? Jag tittar på tv. Du spelar ju. Du spelar på tv. One strike, you have been slain. Team destroyed. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Request backup. Rhythm. Sämsta man missar. Han är skitsnabbt, ser du alltså? Ta han. Kan han jaga nu? Jag vet inte, vad är det? Ja. Oh shit, du tog den dig. Ja, men jag hoppade in, ja. Tufft liv. Jättedåligt liv. Men det är för att vi har ett jättedåligt skap. Bara fysiskt. De har en blandning, de har tank, de har allt. Kosta. Och Lancelot, han kunde inte ta deras vejla. Den är squishy, lagligt. Fick hon hjälp, eller? Oh my god, hon är sämst, eller? Du vet att han är här, va? Mm. Jag måste kvara mig. Jag kommer inte komma någonstans. Jag kommer inte bli icon. Mm-hmm. Det här gamet alltså, det här gamet. Får du, mamma? Varsågod. Fan, jag kan inte. Vad ska jag? Ingen hoppa dig. Det går inte. Han har dubbelt så mycket guld som jag har. Jag får bara gratis.
Our turret has been destroyed. Det är jävligt enkelt, så är det. Är de feedade eller? Fan, deras assassin gör ganska ont. Hon typ 3-shotar mig. Hon är bakom det typ. Vi får lite farm ändå, det är okej. Wow, ni accepterar det fint. Jag tjänar mindre än broms alltså. Det går inte, det kan inte vända den så långt. Tre hittar. Kan inte vinna alla games nu. Det här var förberedande för att vara finns. Team is banning.
planning. Your team is picking. The enemy is picking. Your team is picking. Please pick a hero. Det kommer ta skada. Eller någon media överhuvudtaget. Fucking ryssar. Överallt, kolla. One strike, one skill. Oh, shit, precision and strength. Men byta. Ta guldgrejen, eller? Men det bara kom. De bytte vi kanal på ishockey. Kom. Jag har inte bytt tv. Det var väl på. Det här är en beslutsen. Men byta. Nej. Det är bara på. Jag har inte valt det där. One strike, one skill. Turtle resurrecting soon. Vadå då?
Okej. Okay. Ja, jag håller längre. Okay. Vill du sitta här då? Du hoppas att du inte ut, för din pappa vill se TV. Du, det har vi inte, se TV ändå. Fred. Tack. Jag behöver ladda den, annars hade jag hoppat dit. Kan vi ta den här? Men okej, Fred, istället för att bli sur, säg bara nej, jag vill inte flytta på den. Då kan jag hoppa dit. Jag hoppar dit. Jag hoppar dit. Vill du sitta här och jag sitter? Va? Vill du sitta här och jag sitter? Ta det här tornet nu. Kom, Turtle. 10 sekunder, kom. Kom då. Back off. Bomberna är fan din i huvudet. Jag fick jag på banan.
position and strength. Vänta, vart är han? Han laggade han. Vad ska ni göra mot det där? Oh my god, seriöst? Fan. Nej, då. Stadion att spela på, för det är jättemycket folk på den här matchen. Så har de någon sån här matcha i det ena eller så. Och de har aldrig spelat någon juniorvinter, så det är ju första gången. Det har varit väldigt mycket skriveri och sånt. Jag gillar att ta backa, backa. De vet att de är tre där, va? Alla dör nu. Kom bort. Kom, kom. Pizzeria och sunkit. Mega kill. Den här. Shut down. Inga maffiga killar direkt om de blir skjuten på en jävla pizzeria, va? Kompis.
till Expressen. Vi kan ändå. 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 Du måste också rösta dem. Jag vill inte rösta dem. Nej.